Sändningen presenteras av Gotton, välkomna till match i Nässjö Sporthall mellan Nässjö och Södertälje. Vi pratar då förstås om basketligan för herrar. Två matcher ikväll, förutom vår då Luleå mot Uppsala. Vi tittar på Rask också på den aktuella tabellen, där vi ser att hemmalaget Nässjö placerar sig på sjunde plats just nu med 8 inspelade poäng. Samtliga poäng har tagit på hemmaplan. Södertälje på fjärde plats har spelat 9 matcher, har vunnit 8 utav dessa och har spelat 5 på bortaplan, har tagit och vunnit samtliga 5 borta matcher hittills. Nässjö kom ju till match med en imponerande seger senast. Mot Luleå vann man med 4 poäng, men innan dess hade man 6 raka förluster. Södertälje alltså 8 vinster på sina 9 matcher. Enda förlusten kom mot, ja, det var mot Luleå det faktiskt, som ju Nässjö vann med senast, mot senast. 2 poäng förlorade Södertälje med då. Nu har man 3 raka vinster på bortaplan, Södertälje. Det blir faktiskt 4:e raka bortamatchen i serien för Södertälje. Vi tar och tittar in lite braskt på lagen, och i Nässjö kan vi konstatera att man saknar Thomas Fernandez, anfallaren, en spanske som lider av en tumskada, kan icke lira ikväll. Däremot så är Facundo Zarate, argentinaren, tillbaka i laget. Vår profil ikväll i Nässjö, det är den här killen, 23-årige Alexander Gorski, född i Lund. Har EOS Lund som sin moderklubb, har spelat i Uppsala under några säsonger också. Men senast så har han varit University of Wyoming i 4 säsonger. Men också här under hösten har han spelat i Kosovo. Det gick väl lite sist så där då för Gorski, så nu är han i svensk basket och ska då representera Nässjö. I Södertälje så saknas idag Martin Palmblad. Lite oklart vad det är, om det är en sjukdom där som spökar. Palmblad som ju är poängbäst i Södertälje, har snittat 17 poäng hittills. Den 100 Ålandskamper har ju spelat. Martin Palmblad ingår inte i landslaget längre ju. Vår profil är en kille som gör comeback idag i ligan. Det är den här snubben, nämligen Adam Ramstedt, som kommer tillbaka till Södertälje. Skrev på för spel i ungerska ligan här under sommaren, men ja, han bröt det kontraktet här nyligen och gör nu då comeback i Södertälje och i ligan. Han är ju också landslagsspelare, 208 långa anfallsspelaren, forwarden. 13 Ålandskamper har det blivit hittills för Ramstedt, som ingår i det landslaget som är aktuellt just nu. Här har vi domargänget. Här är de som ska göra, så att säga. Det är Fedja Sehatlic, Mahir Mehmedovic och Niklas Persson. Tittar vi lite statistik när det gäller inbördes möten i ligan, så har de möts 25 gånger. Södertälje har vunnit 23. 2 segrar alltså för Nässjö. De segrarna har kommit på hemmaplan för Nässjö. Och när man tittar de senaste matcherna, ja, då är det, vann Södertälje senaste mötet lagen emellan. Men näst senaste matchen lagen emellan, då vann faktiskt Nässjö. Det var i våras det, här i Nässjö Sporthall. Intressant att se vad det kan betyda för Södertälje då, när Martin Palmblad, alltså bästa poänggöraren hittills i säsongen, saknas idag för gästerna. Och alltså då även för hemmalaget så saknas ju spelare i form utav då Thomas Fernandez.
Alldeles strax då för uppkast. Matchen ska ta sin början. Det är för Södertälje Eric Adams som ja, ganska enkelt vinner den där uppkastet. Jag vet inte riktigt. Där Taya Ruffin kanske hade någonting tungt i dojorna där som man bara inte riktigt beredd. Första anfallet då för Södertälje och här går det snabbt undan. Det går en foul direkt. Då är det Franklin Williams som drar på sig den faulen. Södertälje då. Austin Barnes nummer 6. Vi har nummer 5. Oskar Holm. Här kommer första avslutet och första poängen. Det är då signerat Eric Adams. Nyförvärv ju i Södertälje säsongen. Amerikan. Första anfallet för hemmalaget. Där Tyre Ruffin. Åh, så skäl man bollen. En stil och vad blir det av det där? Valter Lindström blir av med bollen i sin tur. Och en fin boll in under korgen. Och det är kvitterat. Där Tyre Ruffin. Tillbaka den här säsongen ju i Nässjö efter utflykten förra året. Till spanska Palencia. Alexander Lindqvist, landslagsmannen, får inte i den där. Det blir ring ut. Ruffin då istället. Kommer han gå hela vägen? Här gör han inte. Jag tillbaka till Gorski. Nummer 4, nyförvärvet. Ja, tredje matchen idag då. Men Ruffin, ja. Han finner väg till nya poäng för Nässjö. Och ledning då för Nässjö som förstås har fått lite skönt självförtroende. Efter vinsten senast ju mot Luleå och här på hemmaplan. Valter Lindström. Hittar han lucka, hittar han vägen. Det blir ett skottet från Eric Adams. Lyckas inte istället och riktigt läckert spelat. Och nya poäng där Tyre Ruffin. 6 poäng. Samtliga poäng för Ruffin. Mycket fint framspelad av Marquis Jackson. Lindström med en lång trea. Går den där i? Det gör den inte. Ruffin suger åt sig returen. Snabb omställning för gästhemmalaget. Och det är en trea. Det är en trea. Franklin Williams sätter matchens första trea. Och då är det nog för Ludvig Degenäs, coachen i Södertälje, som då tar direkt matchens första timeout. Här har vi trean också. Franklin Williams. Williams som snittar 15 poäng hittills under säsongen. 9-2. Ledning för hemmalaget. Då fick alltså coach Degenäs nog hos gästerna. Södertäljebänken. Det är spännande att se. Det är spännande att se Adam Ramstedt. Alltså comeback i ligan ikväll. Efter ett mindre då lyckat försök spel i ungerska ligan. Bröt i kontraktet och har istället skrivit på för Södertälje. Lindqvist blir blockad men också faulad. Alexander Gorski som faular. Alexander Lindqvist står med straffkasten. Första stoppar han ju i. Och på de 8 första matchen han har lirat satt 88% av sina straffförsök. Nu är han 100% ikväll.
reducerar då. Felix Terrens. Nu faulad utav just Lindqvist. Valter Lindström. Några enkla poäng för gästerna. Skäl bollen. Terrens. Det såg ut så här det. Fyra raka poäng då för Södertälje efter timeouten. Terrens till Ruffin. Sex poäng redan i matchen för Ruffin. Jackson till Ruffin för en tvåa. Studsar när vi är. Det blir en returplockning från Alexander Lindqvist. Lindqvist som snittat fyra returer. Är det foul på Marquis Jackson? Tredje lagfaulen då för Nässjö, första perioden. Lindström. Barnes. Austin Barnes kan knuffa sig fram mot korgen. Ja, blir tillbaka till skottläge istället då. Eric Adams. Lyckas flocka tillbaka bollen. Och så Barnes då. Ja, där kan han Barnes lägga i sina första poäng. Första poängen, Austin Barnes. Gorski. Spännande att se honom. Tre poängsförsök från Gorski. Den sänker han. Gorski som enligt uppgift är en av de bästa trepoängsskyttarna de senaste åren i University of Wyoming. Där visade han varför. Så tre poängsförsök från Södertälje och Oskar Holm. Det blir en ringeruten där. Tre poängsförsök nytt från Nässjö. Franklin Williams, andra trean för Williams. Sju poängsledning Nässjö. Som helt klart har med sig en skön känsla efter Luleå-segern. Visar man här i inledningen utav matchen. Barnes får med sig två straffkast väl också och en foul på det. Gästerna då, Tony Bisazza och Mario Blasevic in. Och så ser vi Barnes sätter första straffkastet. Satt 86% hittills under säsongen inför den här matchen då. Nu var han 100% i han också, precis som Alexander Lindqvist. För första gången ikväll för Nässjö, Abdo Medjedob. Nu den här säsongen i Nässjö från Södertälje. Medjedob då med boll första gången. Terrens får direkt Blasevic mot sig. Gorski. Är det Bisazza? Kommer han åt den här? Gör ju det. En stil från Bisazza. Och så är det riktigt fint spel och blir det poäng också? Ja, det blir ju det. Austin Barnes kan lägga ytterligare poäng och dessutom så blir han ju foulad så det blir bonuskast för Södertälje. Medjedob som faulade.
straffkast då för Barnes. Tredje straffkastet redan för Barnes i matchen. Har satt bägge första och sätter också det tredje. Ja. In då för hemmalaget Facundo Zarate för första gången. Och även då Adam Ramstedt för Södertälje. Nu tre poängs försök från Gorski. Turen till Ruffin. Och så två poäng till. Där tar Ruffin. Åtta poäng nu för den 27-årige amerikanen. Det blir riktigt lyckosamt anfall där för Nässjö, men skottet vill inte ner i nätet. Vi satsa. Får inte in den. Ramstedt tar i turen för gästerna. Istället då Valter Lindström försöker planka in den där bollen. Och istället så... Lindström som faular. Nej. Blasevic var det. Första faulen för Blasevic. Faktiskt blott andra lagfaulen för Södertälje. Inhopp för Adam Ramstedt, början på matchen. Redan ut på bänken igen. Oj, oj, oj. Blasevic som inte fick kontroll på den bollen. Zarate. Och så har vi en offensiv foul. Abdo Medjedob. Andra foulen för Medjedob. Vi satsar. Utmanar och kan lägga i första poängen för Bisatsa. Tony Bisatsa, 35-åringen som ju lirat i Södertälje Kings sedan 2012. Snittat 14 poäng hittills under säsongen. Här då, titta där. Elegant. Första poängen Facundo Zarate ikväll. Ledning 4 poäng för hemmalaget. Knappt 3 minuter kvar första perioden. Lindström har ju ett bra och så tappar han bollen. Marquis Jackson skäl den. Får inte i den där bollen. Layupen. Lindström kan plocka åt sig det. Returen där. Ja, det gäller att man är uppmärksam. Vi satsar för en trea. Aha, den studsar ut och Jackson plockar retur. Jackson till Ruffin. Ruffin har Bisatsa i ryggen. Det blir foul på Bisatsa månne. Så är det. Rivasi inför och så har vi en, var väl en trea. Tredje trean, Franklin Williams.
Så ny foul. Läget efter Abdoumedjedoub. Tredje foulen för Medjedoub. Det gick undan det. Då får han gå ut och sätta sig lite. In istället då med Lukas Berging. Berging är 23-åring som har då 56 ungdomslandskamper för Sverige. Bisatsa, två straffkast. Första straffkasten ikväll för Bisatsa. Första i. Hans sjunde match den här säsongen är faktiskt 100% i när det gäller straffskyttet. På de matcherna. Fortsätter han vara. Fyra poäng hittills ikväll för Tony Bisatsa. Sarate. Williams. Jobbig tvåa som Williams dock sätter. Elfte poängen för Franklin Williams. Första tvåan. Tidigare bara varit tre år. Satsa. Hittar in under och så till Holm. Tre poängare, yes. Mario Blasevic. Det är faktiskt första trean för Södertälje ikväll. Mario Blasevic. Södertälje som sin moderklubb. Får inte i den där Sariate. Men blir faulad på vägen. Första faulen för Eric Adams. Alexander Gorski in igen då. Nummer fyra för hemmalaget. Straffkast då. Fasundo Sarate. 73% av sina straffar hittills under säsongen. Den missar han. Men inte den. Tredje poängen. Adam Ramstedt då in igen för Södertälje. Comeback-matchen. Blasevic hårt uppvaktad utav Karim Vassi. Vassi också Södertälje-grabb. Moderklubben är just Södertälje. Här är Bisatsa. Han har varit med så länge som man tror att moderklubben är Södertälje, men det är inte riktigt så. Kontringsläge, omställning och här har vi dunk. Matchens första dunk. Signerat Franklin Williams. Matchens bästa poänggörare hittills. Sexårig amerikanen Williams. Inboll in under korgen och där kan då Alexander Lindqvist stoppa i enkla poäng. 27-20 sekunder kvar utav den första halvleken. Nässjö kan förstås ha koll på skottklockan. Här kommer kommer inte igenom Sarate. Ja, då har vi paus efter den första perioden. Fem poängs ledning för Nässjö. Här har vi Nässjö senaste poäng. Duncan Cholopsan sa. Ner med den bara. Skottar ner den. Franklin Williams. Hans 13:e poäng hittills i matchen. Med det så är han ju poängbäst också. Före då, det är där Tyre Ruffin som är näst bäst på plan. 8 poäng. I Södertälje så är Roston Barnes som är poängbäst med 7. Tittar vi lite på skyttet så har Nässjö satt 73% av sina skott. Södertälje nöjer sig med 43. Tre poängarna, 4 av 5 för Nässjö, det är 80% det. 1 av 4 för Södertälje, 25%.
första halvleken 27-22. Verkar inte som det kommer bli någon sån här poängorgie som vi hade igår i ligan. Jämtland-Borås 120-113. 233 poäng totalt i den matchen. Det är ju ja, nästan rent fantastiskt. Det är ju normal basketmatch ungefär. Brukar ju ligga på ja, 160-170 poäng kanske någonstans där. Så det här är ju matchen igår. Det är ju 60-70 poäng fler än det normalt brukar vara i en basketmatch. Riktig poängfest uppe i Östersund. Jämtland-Borås alltså. 27-22 här. Nässjö i ledning. Nässjö alltså som inför matchen senast mot Luleå hade 6 raka förluster. Men fick stopp på det när man då besegrade Luleå med 4 poäng. Södertälje i helvitt alltså ikväll har ju spelat 5 bortamatcher. Vunnit alla. Har en förlust hittills under säsongen. Fick man hemma mot Luleå. Då torskade man med 2 poäng. Södertälje som på sina 9 matcher hittills har vunnit 8. Karim Vassi med bollen. Vassi som väl måste vara ligans kortaste spelare. Blott 1,67. Men det kompenserar han med andra egenskaper. Vassi. Ruffin. Ruffin tar sig fram mot korgen och kan han lägga i 2 poäng? Nej, jag kan inte det. Och så studsar ju bollen via Alexander Lindqvist ut över baseline och då blir det ju Nässjöboll. Argentinske Zarate. Och så har vi en foul någonstans. Andra faulen för Lindqvist. Tar han på sig sin tredje här Lindqvist också. Oj då. Då får han gå och sätta sig en stund. Han sätter ut höften där. Det är ganska tydligt. Klart minus det för Södertälje att Lindqvist redan är i foulbekymmer. Zarate till Vassi. Vassi för en trea. Ja, den slickade ju nätet men på fel sida. Så jag vet inte, man kan kalla det för en airball om den touchar nätet på utsidan. Lindqvist och så är det Vassi som är som en igel och dessutom då lite oschysst enligt domarna. Första faulen Karim Vassi. Adam Ramstedt nummer 1. Här kommer 3 poängsförsök. Studsar ut Ramstedt, tar returen första och sen är det ju Ruffin som är på andra bollen där. Ramstedt försöker ju med sig på en tip in. Vi satsar ut och in igen med Eric Adams. Palmblad saknas alltså ikväll för Södertälje. Lite oklart varför. Så har vi en block där. Lukas Bergäng och så är då Ramstedt sist på den här bollen. Då blir det ju. Ja, domaren har rätt. Trots Ludvig Degenäs, jag vet inte om det han protesterar mot, men ja. Alltid kul att kunna säga det att domaren har rätt. Bergäng lämnar över till Zarate. Zarate till Ruffin.
Vassi, Vassi tillbaka till Sarate. Mycket fin passning och ja. Ruffin får tag i den där. Härlig assist från Karim Vassi. 7 poängs ledning Nässjö. Ramstedt kommer mot korgen och bereder en väg för sig själv. Och då har han gjort sina första poäng i comebacken. Adam Ramstedt, landslagsmannen. Korski, Vassi, Ruffin. Korski som är en trean så att det kommer ett gott försök. Han sätter den också! Han sänker den också. 2 treor för Alexander Gorski. 6 poäng. Valter Lindström försöker se på en trea. Nej, men returen till Södertälje och Barnes. Ny trea då. Jag ser inte. Där går den i. Valter Lindström. Vad blir det dömt där? Det blir en... Berging. Jackson. Vilat en stund in igen då. Berging. Berging för en trea. Ja, han gick lite snett den där. Men rädda kvar bollen och då kan Ruffin, tror jag. Men Ruffin tar egen retur. Gorski. Nu borde Södertälje vara vakna på Gorski. Han och Williams är ju riktigt bra trepoängsskyttare. Williams försöker på en tvåa. Ja, Jackson var det. Jackson var det. Här kommer istället då Barnes. Elegant. Fintar han. Jackson som blir bortfintad utav Barnes. Ställningen 32-29. Så är det som så då att Nässjö väljer att ta sin första timeout. Coach Jordi Juste. Då passar vi på att kolla lite när det gäller statistiken. Franklin Williams 13 poäng, fortfarande poängbäst. Du tar Ruffin 10. Barnsa 7 i Södertälje. Då har vi med returer då. Ja, det är Ruffin har 5 för Nässjö, Barns 3 för Södertälje. Jackson, Derins, ska nog sätta upp spelet. Jackson hittar han utrymme, inte för ett skott, där kommer skottet. Williams inte kan få i den då, här kommer Ramstedt, stöter på patrull. Lindström. Ramstedt igen. Ramstedt får Ruffin mot sig. Lämnar över till Barnes. Barnes. Där fanns läge för Barnes att lägga upp passning men hittar egen lucka och gör sitt 11:e poäng. Thank you.
Ja, Marcus Jackson lite ovårdad. Drar på sig sin andra foul. Nu vill Jordi Juste ha en förklaring på det. En poängsledning för hemmalaget. Med lite tur så blir det här en tillställning som lever hela vägen in på mållinjen. Ramstedt. Oj. Ramstedt och Barnes kunde inte riktigt läsa varandras tankar. Eller Barnes kunde i alla fall inte läsa Ramstedts tankar här. Oj. Ja, Barnes fintar ju faktiskt Ramstedt här också. Vi utnämner dem till lika goda kålsupare bägge två. Nässjö då istället. Ruffin. Terins. Foul på Lasevic. Andra foulen för 25-åringen. De har Södertälje som moderklubben. Han lirar basket i Malmö, så Norrköping, Alvik. Förra säsongen var tillbaka i fadershuset. Eller modershuset om man så vill. Ruffin, ja, han går för en trea. Den sänker han. Hans första trea. Ström har nu Jackson mot sig. Lasevic. Ja. Ja, bakåtspel. Här har vi Ruffins trea, hans första i matchen en stund sedan. 35-31, 4 poängsledning Nässjö, 4-53, 2 kvar utav den första halvleken. Lindström. Ja, han hittar luckan, han lurar Ruffin ganska ordentligt här. Det är hans sjunde poäng, Lindström. Jackson. Fin boll in under korgen, Berging. Då har vi en foul, Adams. Så är det. Här har vi poängen för Lindström. Terins, två poängs försök som inte går i. Bollen via Södertälje händer utöver baseline och hemmalagets boll. Terins, nya säsongen ifrån Norrköping med inkastet. Fin boll in under korgen, men aj då. Lyckades inte Williams stoppa i den där poängen, stoppa i den bollen. Lasevic får hjälp där utav Adams, och så har vi en alley-oop. Tjusigt. Fjärde poängen för Adams. Adams som annars snittat 11 poäng per match. Och så är det Ruffin. De där finterna var ju nästan värda. Så har vi då uppenbarligen Nässjö foul. Här har vi matchens första alley-oops. Terins som faulade. Tredje lagfaulen för Nässjö.
Oj, oj, oj. Ja. Sarasti som skäl balen. Och så match vid strafflinjen igen. Ja, den där gick inte, fick han inte, lyckades han inte stoppa i. Så att 3 av 4 hittills ikväll. 4 av 5. 13:e poängen för Barnes. Poängbäst i Södertälje. En poängs ledning igen då Nässjö. 3:20 kvar. Första halvleken. Jackson till Williams. Så vinner man tillbaka bollen i Södertälje. Blir en riktig kamp det där. Pratar vi lagfoul. Andra foulen på Williams. Lagfoul då. Och Barn står fram till strafflinjen igen. Var det där alldeles nyss. Sig i. 14 poäng för Barnes. Ruffin lämnar över till Gorski. Williams. Ruffin igen. Utmanar mot korgen. Kommer hela vägen. Men kan få inte i poängen. Satsar med returen. Oj, oj, oj. Riktigt, riktigt nära. Riktigt nära ju att Williams kan stjäla den här bollen. Lindström helt lika i matchen. En offensiv foul. Ja, Ramstedt. Offensiv foul. Första faulen för Ramstedt i matchen. Ska se om vi kan se den här. Ja, där hade vi den, ja. Williams, Sarate. Ja, nu vimlar av offensiva fouls här. Ruffin som ruffar. Ja. Första foulen för Ruffin. Ställningen 37 lika. Södertälje som då tar sin andra timeout här i den första halvleken. Har ju 2 i den första halvleken och 3 i den andra. Timeouts alltså att plocka ut. 37-37. Ska vi stolt presentera sina huvudsponsorer. Nässjö kommun, TST-etappen, Lindgrens resebyrå. Då har man, när det gäller skyttet, är man helt likvärdiga nu. Därför att Nässjö har satt 50% av sina skott.
Södertälje också 50% av skotten. Tre poängarna är dock Nässjö fortfarande klart bättre. 54% mot 28 för Södertälje. Två treor hittills blott för Södertälje. 6 för Nässjö. Barnstorm med inkastet för gästerna. Om man inte hur mycket tid som helst på sig. Då måste han skicka iväg bollen. Han får hitta till Besatsa. Så ska man ut ur egen zon här. Ur egen planhalva. Lasevic. Ramstedt. Så lite sugen ut på trea. Besatsa. Nej, han såg väldigt kort ut. Ja. Uppkast som det inte är längre. Jag tror att det är Nässjös tur att få bollen vid sidan. Väl? Eller har jag helt fel? Känns ju som det när Blasevic går och ställer sig under offensiv korg. De lär väl vara då Södertäljes boll. Får Walter Lindström istället ta hand om den där uppgiften att försöka hitta en medspelare. Han hittar Besatsa. Besatsa var knappast meningen som en passning där, men det blev det. Men Lindström vill inte utnyttja det istället och hemmalaget. Kan man bygga upp ett anfall. Jackson. Har Besatsa mot sig. Gör sig så stort som möjligt. Jackson går för en trea. Satsa och Ramstedt missar istället då full fart framåt på Zarate. Lämnar över bollen och vi har en tvåa. Det är faktiskt första poängen för Jackson ikväll. Jackson som snittat 16 poäng hittills under säsongen, men nu var det först han kom hans första två pinnar. Ledning igen då för hemmalaget. Lindström hårt uppvaktad av Zarate. Sen också utav Gorski. Palmblad, eller Palmblad är det ju inte, det är ju Ramstedt. Och då har vi en offensiv foul på Ramstedt. Andra foulen på Ramstedt. 44 sekunder kvar, första halvleken. Två poängsledning Nässjö. Kommer vi tvinga ytterligare ett topplag här nu, Nässjö. Segrade ju Luleå i förra matchen. Ruffin för en trea. Nix, returen till Lindström. Allt till Lindström nummer 7 i Södertälje som ju har två allanskamper i bältet. Koll på skottklockan förstås. Blir av med bollen där. Det var inte första gången som Lindström har tappat boll här ikväll. Gorski. Returen tippas i. Tipp in. The Tyre Ruffin. Hans 15:e poäng. Och då har vi paus. Och ledning då 41-37 för Nässjö. Efter alltså att Ruffin tippat i sina 15:e poäng i matchen. Det är Gorski som försöker sänka sin tredje trea. Bollen studsar ut och returen kan Ruffin tippa i. Och han blir ganska så glad när han notiskt kan se att den där bollen glider ner i nätmaskerna i korgen. 4 poängs ledning för Nässjö då efter den första halvleken.
Och vi tittar på statistiken igen och 48% av skotten Nässjö har letats i, 43 Södertälje. Tre poängarna och fortfarande 6 i för Nässjö, 46%, 2 i för Södertälje, 25%. Straffar, ja, Nässjö har bara haft 2 straffar, satt en, missat en. Södertälje har haft 11 straffar, satt 9 utav dem. Nästa poänggörare i hemmalaget, så är det då Williams och Barn som bägge har, Williams och Ruffin som bägge har 15 poäng. Sen är Gorski på 6 hos gästerna, så då som Barns med 13, Walter Lindström med 7. Returplockandet, så är det Ruffin i Nässjö med 6 returer och Barns i Södertälje med 6. Någon som sticker ut när det gäller assist då? Ja, för Fasundo Zarate har legat bakom 4 mål, 4 assist på Zarate. Blocks är ju kul också. Berging har en för Nässjö och Ramstedt har en för Södertälje. Det är de block som vi har hittills i matchen. Ja, men då så, då tar vi paus, precis som lirarna och domarna har gjort, och tillbaka när det är dags för den andra halvleken. Vi har alltså 41-37 för Nässjö mot Södertälje. Sändningen presenteras av grattis till pristagarna i bollkastet och så tack till er övriga som deltog.
matchen uppe i Luleå. Den mellan Luleå och Uppsala. Den fortsatt hemmaledning blev matchen med 11 poäng, 57-46. Halva potten lotteri. Halva potten som idag går till 2000 kronor. Och vunnits utav dig med lott nummer 75. Lott nummer 75 har vunnit halva potten. 2000 kronor. Grattis! Har du vinst och hämtar i bakkastet och halva potten så hämtar du dem ut till foajén. Sändningen presenteras av Det börjar närma sig den andra halvleken eller tredje perioden om man nu så vill. Det är jämnt och spännande, det får vi säga. Snäsjö leder med 4 poäng. Och vi måste ju också säga att Södertälje är trots allt storfavoriter i matchen. Men Nässjö alltså, kanske har man hittat storformen. Det segrar alltså Luleå i sin senaste match hemma här med 2 poäng. Och nu leder man med 4 mot Södertälje. Så här ser det ut. Pågår en match till, nämligen Luleå-Uppsala. 10 poängs ledning just nu för Luleå mot Uppsala. Uppsala som har det riktigt, riktigt tungt den här säsongen. Ja, men då tar vi och drar igång det hela. 4 poängsledning alltså för Nässjö. Andra halvan av tillställningen ska dras igång. Och Nässjö ska då inleda. Franklin Williams med bollen. Den ska kasta till. Åh, han får faktiskt fram den till Terins. Det var inte långt bort att Lindström kunde stjäla den där. Terins. Avancerar mot korgen. Blir blockad utav Barnes.
Lindström till Barnes. Ska han hitta läge för ett avslut? Där gör han, men det blir, har väl ett finger på Terens möjligen som fick ett hand på det där avslutet. Och Terens för en trea. Studsar ut och Bisazza tappar bollen. Vi säger ju förstås givetvis att det är Martin Jackson som skäl bollen. Ska vi säga att det är lite oordnat anfallsspel här i inledningen utan matchen. Inledning av andra halvleken. Holm till Lindqvist, till Lindström och sen är det Adam som missar. Här då. Och där kommer så första poängen, Marquis Jackson. Riktigt elegant. Hans fjärde i matchen. Lindström hittar han i lucka hela vägen. Ja, men får inte till avslutet istället då Nässjö. Och ett trepoängsförsök studsar ut för Franklin Williams. Lindström har haft ett lite tungt hittills i matchen tycker jag. Här vill vi satsa. Satsa hittills 4 poäng. Här kommer en trea. Tony Bisazza. Första trean för Bisazza. 7:e poängen totalt. Reducerar 3-poängsledning Nässjö. Terins. Jackson. Kan han hitta en väg mot korgen? Ja, blir en passning där Gorski. Lindström. Nej. Jackson mot Holm. Terins. Jackson till Ruffin. Här har 3-poängsförsök och den där går ju i. Felix Terins, det är hans första poäng i matchen. En trea. Bra försvarsspel ifrån hemmalaget och så det är dessutom foul på Oskar Holm. Första foulen för Holm. Och här har vi första trean för Terins. Straff till då. Ja då. Och jo, sportslig foul så boll vid sidan. Titta där. Riktigt het. Felix Terins. Åttonde poängen för Terins. Och då är det timeout begärd. Södertälje. 51-40. När då Södertälje tar timeout. Vi har alltså 10-3 här i inledningen utav den tredje perioden. Smakstart. Andra halvan för Nässjös del. Terins alltså med raska poäng här. 8 poäng ju. Klart tydligt här att coacherna i Södertälje sen så mycket väcka laget.
In igen då med Alexander Lindqvist som har suttit en stund nu. Ända sedan han drog på sig sin tredje foul. Känns som att några av dem där var lite onödiga. Blazevic. Snirklar sig in på offensiv planhalva. Lindqvist. Och till Blazevic. Barnes. Barnes tar sig igenom. 16 poäng, Austin Barnes reducerar. Terins har varit het här i inledningen utav den andra halvleken. Här kommer Gorski. Där kommer Jackson med en tvåa väl. Sjätte poängen för Jackson. Satsa. Ruffin med plocka retur. Terence plankar han in där. Han gör inte det. Lindqvist kan plocka returen. Det känns som att det är lite trögt för Södertälje ikväll här. Det här är nog ett utmärkt tillfälle för Nässjö att ta en ny skalp i ligan. Lindqvist försöker sig på en trea. Den går inte. Egen retur dock. Bisatsa då. Ska han gå för en trea? Vänder om. Så det är stegfel. Tony Bisatsa. In med Adam Ramstedt igen då. För Södertälje, nyförvärvet. Gör comeback i ligan ikväll. Börjar alltså säsongen i Ungern, ungerska ligan. Två poäng hittills för Ramstedt. Sett lite smårostig ut. Bra boll och Gorski, han får inte i den. Returen. Har vi en... Ja, det är Södertäljeboll. Mario Blazevic mot Felix Terins. Satsa försöker hjälpa till och så... Ja, ser inte bra ut för gästerna ikväll här. Underläge 11 poäng och anfallsspelet det har fullständigt gått i baklås. Förre Södertälje-spelarna nere vid linjen. Karim Vassi, han är aktiv. Ja då. Marquise Jackson 55-42, 13 poängs ledning. Södertälje som tagit in för första gången i matchen nummer 34, Dimitris Agangelidis. Alvik moderklubb. Foul på Alexander Gorski i Nässjö. Barnes. Här då Rabisatsa. Nej, det funkar inte. För Södertälje. Det är än så länge i alla fall. Marquise Jackson och Ruffin. Den där studsar ut. Gorski tar returen. Alexander Gorski och trepoängsförsök. Jackson returen till Södertälje. Ramstedt till Bisatsa.
Som sagt, det är tufft för Södertälje. Lindqvist får inte i den där heller. Och så Terins för en trea. Ja. Agatan Gelidis. Lindqvist då. Nej, ja, inte den heller. Jackson. Ja, inte ens i Nässjö kan de tydligen läsa varandras tankar. Ja. Foul på Jackson, tredje foulen på Marquis Jackson. Ja, och Medji Dob i hemmalaget som har tre fouls hittills. I Södertälje så är Alexander Lindqvist. Lindqvist med Barnes försöker sig på en trea. Fem poäng hittills har Södertälje gjort i den tredje perioden. 14, Nässjö. Ruffin. Ruffin får inte i den och det blir Södertäljeboll utfallet av det. Adams får han få till ett skott men inte i och returen den tar hemmalaget hand om. Ja, så blir det foul på bänken. Teknisk foul, Södertälje bänken. Då blir det två straffkast, boll vid sidan. Ja, det är ganska tydligt här i tredje perioden. Södertälje inte riktigt är i balans. Vare sig på plan eller på bänken. Franklin Williams med sina första straffkast i matchen. Lugnt och säkert i med den första. Williams som stoppat i 73%. Ja, det är bara ett straffkast. En boll vid sidan. Det är lite osäkerhet nere vid sekretariatet. Jackson. Jackson. Ett knepigt avslut där, men man vinner varenda andra boll. Ja. Felix Terins in igen för Nässjö nummer 8.
väldigt hungriga i Nässjö på nya poäng. Det är ganska så tydligt. Ger inte Södertälje-spelarna lugn och ro, inte en tiondel, inte en sekund. Och när Södertälje har sån här jättebekymmer med att komma till avslut. Trea, nej, ingenting där för Zarate. Lindström. Ramstedt då. Ramstedt hittar ett läge för ett skott, men det är de bollarna går inte i för Södertälje här. I den andra perioden, 5 poäng hittills, eller tredje perioden, 5 poäng hittills har Södertälje mäktat med när det är 30 sekunder kvar av den här 10 minuters perioden. Lindström, ska han hitta någonting? Terins, ja, faular Terins. Tredje faulet på Felix Terins. Åtta komma 9 sekunder kvar, tredje perioden. Titta, Ruffin stjäl bollen och han dunkar i 2 poäng. Ja, Lindström, precis som hela Södertälje, har väldiga bekymmer här ikväll. 58-42. Till 8.42. 17-5 till Nässjö här i den tredje perioden. 17-5. Ja. Här är en rejäl uppförsbacke nu för Södertälje. 16 poängs underläge. 10 effektiva minuter kvar. Södertälje är på väg att gå på sin första bortamina. Första förlusten på bortaplan. Har ju 5 segrar på bortaplan. Man har ju bara en enda förlust. Den har man ju fått hemma mot Luleå. Nu är man i gungning. Nu ska vi ta en brottarterm i brygga. Kikar vi lite då på statistiken, så är nu Södertälje nere i 33% när det gäller sitt skytte. Nässjö 42. 3 poängarna för Nässjö. Man har satt 8 och 24. Södertälje 3 av 14. 2 poängarna då. 50% har Nässjö stoppat i där. 38% Södertälje. Williams då ska dra igång liret den fjärde perioden. Här har vi Facundo Zarate. Argentinaren till Terins. Här är det Ruffin som ruffar. Andra faulen för Ruffin. Södertälje något S i armen här nu och plocka fram. Det känns mer och mer tydligt att avsaknaden av Martin Palmblad här idag är monumental. Men då så kan till sist Södertälje göra 2 poäng. Det var ett tag sedan sist. Walter Lindström gör sina 9:e poäng.
springa tillbaka med en del turnovers. Alltid Lindström ikväll inte haft någon lycka med sig, precis som hela Södertälje än så länge. Boston Barnes. Lång tvåa. Han sänker han. Det är hans 18:e poäng. Boston Barnes. Han är faktiskt poängbäst helt plötsligt. Offensiv foul Nässjö. Ja. Bergängs andra foul. Ja, där kanske Nässjö ska ta och vara lite mer försiktiga med här. Bjuda Södertälje på offensiva fouls. Det är nog inte segerreceptet. Här kommer Barnes. Här kommer... Oj då. Inte ens är nära Erik Adams. Blott 4 poäng idag för Adams. Och så är det Barnes som faular. Hans första faulen på Boston Barnes. Jackson. Ja, det är Ramstedt som inte står still med fossingarna. Då blir det foul. Tredje foulen Adam Ramstedt. Nu är det han och Lindqvist som har 3 fouls i Södertälje. Barnes försöker göra guardlivet surt för Jackson. Jackson tar sig ur det där och så en härlig boll in under korgen till Bergäng som blir foulad. Tredje foul, Erik Adams. Bergäng då. Straff. Sänker den. Det är första poängen för Bergäng. Den också. 14 poängs ledning Nässjö. 8 och 19 kvar. Lindström. Vi satsar. In under korgen till Ramstedt där då. Ja, där så. Till sist så studsade den igen. 4:e poängen ikväll för Adam Ramstedt. Terins för en 3:a. Så lite sned ut den där. Och så är det Lindström som kan plocka returen. Kan man ställa om snabbt också. Lindström sätter full fart och ett 3-poängsförsök. Oskar Holm. Hans första poäng ikväll. En 3:a. Då har vi 60-49. Nej. Förlåt mig, 60-51 har vi då. När Nässjö då väljer att ta timeout. –60-51, 9 poängs ledning Nässjö. Ja, 16 inför den 4:e perioden. 7 poäng har då Södertälje ätit in. Nu måste tugga i sig ytterligare 9. Och kunna få med sig 2 poängare upp till Södermanland. Klart att ju närmare Södertälje kommer desto mer skakigt blir det nog i det helgröna gänget här. Känslan att Karim Vassi, när han lägger ner sin spelarkarriär, så är det nog coachkarriär som gäller där.
Oerhört aktiv avbytare. Sarate. Terens. Jackson. Satsar emot sig. Går för en trea där väl. Stuttar den ut. Returen. Oskar Holm plockade retur. Valter Lindström. Går igång spelet för Södertälje. Bisatsa. Hittar han en lucka där? Men det gör han inte. Ligger ut den till Holm. Det blir en luftpastejare där. Här kommer ett kontringsläge. Jackson. Försöker sig på en tunnel där. Men och andra boll. Vad händer där nu då? Ja, uppkast också gör det väl Söder. Domaren markerade Södertäljeboll. Ja, till sist så kommer man överens alla tre om att det är så också. Spelarna ser väldigt konfunderade ut här. Lindström. Barnes för en trea. Nej, returen till Ramstedt dock. Bisatsa blir faulad. Alexander Gorski och han sin tredje foul. Boston Barnes. Bisatsa. 7 poäng för Bisatsa. Lindström höll på att hamna mellan sköldarna där. Får han i den där? Ja, han lyckas ju. Driva igenom och lägga i sina 11:e poäng i matchen. Trots att han haft en jobbig kväll av Lindström så han är ändå uppe i 11 poäng. 60-53. 16 poängsledning är nu 7 poängsledning. Här då finns det möjlighet för en trea. Den går inte i returen. Södertälje vinner den. Barnes till sist. För gästerna. Ja, då kan det bli, om det inte redan är det, nerver i det här för hemmalaget. När man känner att man är nära. Ramstedt plankar i 2 poäng. 6:e poängen för Ramstedt. 60-55. Lite Näsjöberg äng ut. Franklin Williams in. Williams står på 16 poäng. Holm som faulade. Andra faulen, Oskar Holm. Lagfaulen kan ju bli oerhört viktig här i slutskedet. Näsjö. Raffin håller på och tappar här. Ingen trea där heller. Och Södertälje vinner retur igen. Nu ser det ut som det gjorde i tredje perioden, fast tvärtom. Nu är det Näsjö som missar alla skotten. Och så har vi en ny foul. Fasunde Sarate. Det är hans första. Fjärde lagfaulen för Näsjö. Försöker hitta en lucka. Barnes försöker se på en trea. Ut med den. Ruffin med returen. Franklin Williams. Ruffin. Jackson. Nu är ju varje anfall oerhört viktiga. Ruffin. Jackson. Jackson, Ruffin för en trea. Studsar ut. Skottklockan var på väg ut. Var tvungen där ju.
Raffina går för den där trean och så ett trepoängsförsök som går i Tony Bisazza. Tionde poängen Tony Bisazza. Det är 60-58. När timeout begärs av Nässjö. Oj, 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 oj. Vi hade ju alltså i förra perioden 17-5 för Nässjö. Nu är det 16-2 för Södertälje här i fjärde perioden. Södertälje håller på att vända den här steken. Det är klart att det var möjligt, men inte för att jag personligen trodde det. Jag tyckte att Nässjö hade matchen och Södertälje hade ju enorma bekymmer i den tredje perioden med sitt anfallsspel. Men på något vis här mellan tredje och fjärde perioden så har man fått ihop det igen i Södertälje Kings. Och nu är det alltså bara 2 poängs ledning för Nässjö. 60-58. Och Karim Vasse, han gör vad han kan. Fyra 28 kvar. 2 poängs ledning för Nässjö. Gissa om raggen nu har växt på Södertälje-spelarna. Degernäs tar ett snack med Sarate. Kanske prata lite om Pampas eller något, Argentina. Trepoängsförsök, kan man få i det där? Går inte! Man får inte i poängen här i den fjärde perioden. 2 poäng hittills har man gjort, Nässjö. Walter Lindström. Förvaltar man det här anfallet så är man lika i matchen, men det gör man inte. Istället så bjuder man Ruffin på den här avslutet och Ruffin då kan då äntligen göra poäng igen för Nässjö. Hans 19:e poäng. Vi satsar in under korgen. Ja. Sarate. Det är osportslig foul på Sarate. Eric Adams, första straffkasten ikväll. Brinner, missar den. Han har bara stoppat i 4 poäng hittills i matchen. Den går i. 5:e poängen, boll vid sidan för Södertälje. 3:40 kvar. Austin Barnes. Poäng bäst i Södertälje, 18 poäng hittills. Här kommer Barnes. Barnes för en trea. Han sänker den. Austin Barnes sänker den. Och då är det helt lika. 62-62, mina damer, mina herrar. Ruffin in under korgen och ja, Alexander Gorski lägger i sina 8:e poäng. Tidigare har varit 2 treor. Bisazza hittar läge för ett skott och den sänker han. Ny tvåa för Tony Bisazza. 12 poäng för Bisazza, det är lika igen. Gorski. Jackson, hur långt kommer han? Ja, blir ingen skott där. Ruffin, Gorski. Gorski försöker sig på en trea. Den ringer ut den där. Austin Barnes, Södertälje med boll, kan ta ledningen i matchen. Vi satsar. Sänker en trea.
Tony Besatsa sänker en trea och ledning för Södertälje 64-67 med drygt 2 minuter kvar. Södertälje har vänt på den här matchen. Jag ska inte säga hur är det möjligt. Och så tappar man boll anfallet igen här i Nässjö. Oj, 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 oj. Jordan hang loose tecknet här nu, Lindström. Man får inte hänga för avslappnade här. Håller på att bli av med bollen. Blir av med bollen. Andra tur i turen. Tar Barnes hand om. Och så är det 2 poäng till Eric Adams. Som lägger i 2 poäng och det är jubel en masse hos Södertälje. Hoppsan, hoppsan. Efter den här situationen, Barnes. Och så lyckas då Adams fånga den där och kan då lägga in ytterligare Södertälje poäng. ...64-69, 5-poängsledning för Södertälje, 1,5 minut kvar utav matchen. Eller jag ska säga fjärde perioden, Ruffin blir ruffad. Får han 2 poäng också? Ja, han får 2 poäng, Ruffin. Då är han uppe i 21 poäng och bonuskast dessutom. Tredje faulen på Oskar Holm. 66-69. Här måste Ruffin sätta det här straffet. Det här är första straffkastet för honom i matchen här. Hög fin båge och den går i. Då har vi 67-69. Och då har Södertälje valt att ta en timeout. 67-69. 2 poängs ledning för Södertälje. Södertälje som alltså har 27-11 här i den fjärde perioden. Man gjorde 5 poäng i den tredje Södertälje. Nu står man, har man gjort 27 här i den fjärde. Basket är märkliga grejer det. Ja, vi har dramatik att se fram emot här i slutskedet. 1:22 kvar av den fjärde perioden. 2 poängs ledning nu för vitklädda Södertälje som har bollen i anfallet. Alexander Lindqvist in igen, nummer 12, ska ta hand om inkastet. Bara blivit 4 poäng ikväll för Lindqvist. Har snittat 13. Lindström har haft lite bekymmer emellanåt. Och så hittar fram till Adams som inte får i den och istället då hemmalaget Jackson. Här går bollen Terrence. Oj, oj, oj. Så nästan det skulle bli ett stegfel där på Terrence. Sarate. 9 sekunder kvar på skottklockan. Sarate för en trea. Plankar ut. Lindqvist. Lindström. Det är ju foul. Båda lagen har 5 foul. Oj, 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 oj. Ruffin får nästan med sig det där. Och så har vi ett. Vad är det blåst för? Vi är utanför bild. Timeout begärd i alla fall av Nässjö. Det är en sak som är klar. Ställningen fortfarande 67-69. 24,6 sekunder kvar när Nässjö då begär en timeout.
Ja. 67-69. 2 poängs ledning allt jämnt för Södertälje. Ska se om vi kan få med det vad som hände där i slutet. När det blir, får en avblåsning. Det är väl timeouten då. Eller vad kan det vara? Ja. Men det blir som vi hoppades ju. Ja, kanske inte Nässjö-fansen då, men när man ledde så mycket efter tre perioder. Jag hade ju faktiskt 58-42, ledde med 16 poäng som man nu då har tappat. Men vi får alltså jämnt hela vägen in till målsnöret. Nässjöboll. Ruffin. Här då, foul på Barnes. Foul på Barnes. Andra foulen på Austin Barnes. Då får Marquis Jackson då träda fram till strafflinjen. Sätter den första, det är hans första. Första straffkast ikväll. Nionde poängen. Jackson som snittat 16. Han sänker bägge. Och då är det jämnt igen. 69-69. När Södertälje då tar timeout. Och på klockan visar det att det är 18,9 sekunder kvar. 18,9 sekunder kvar. Och då vet vi ju att nu kommer ju Södertälje få bollen på offensiv planhalva. Och man har 24 sekunder på sig att komma till avslut. 69-69. 18,9 sekunder. Ja. Vi får ett drama här i Nässjö sporthall. Ikväll. Är det något lag nu som kommer vinna vid full tid? Ja, då är det med 2 poängs marginal. Just nu är det då lite fördel Södertälje i och med att man har nu bollen. Jag skulle väl tro att Nässjö nu kommer försöka faula så fort det bara går för att tvinga då Södertälje upp till strafflinjen. För att sen få gott om tid på sig till ett eget anfall. Austin Barnes. Tio sekunder kvar. 69-69. 5 sekunder kvar knappt. Där kommer Barnes. För ett skott som går ringen ut och där har vi slutsignal. 69-69 full tid. Det kommer bli förlängning då. Förlängning Nässjö sporthall. 69 lika vid full tid. Och 2 minuters paus har vi då framför oss. Ska vi då ta och använda tiden då till att konstatera då att Södertälje vinner den fjärde perioden med 27-11. Och går alltså tar ifatt de här 16 poängens underläge man hade efter den tredje perioden. Då ska vi se när det gäller individuell statistik. Konstaterar vi att det är Tyre Ruffin som är poängbäst ikväll hittills. 22 poäng för hans del. Austin Barnes och Södertälje har 20. Sen i Williams i Nässjö som har 16. Bisatsa har 15. Returer. Ja, då har Ruffin 15 returer. Barnes har 11 returer. Där har vi 2 stycken grabbar som har kör en double-double ikväll.
Flest assists ikväll, det har Facundo Zárate legat bakom. Och skyttet till sist då, så gick Södertälje förbi här tack vare skapligt skytte då här i den fjärde perioden. Har 41% av sina skott som har letat sig, 39 för Nässjö. Och även på tre poängarna så har Södertälje gått förbi. 31% mot 25 för Nässjö. Men nu är det historia, nu är det dags för förlängning. Fem minuters förlängning ska vi ha. För att kora en vinnare i den här kampen. Ska vi se då om vi kan få igång matchen. Ja, nu så. Jackson. Och frambollen till Zárate. Terins. Så det går Gorski som inte hittar rätt. Lindström. Vi satsar. Barnes. Så både Besatsa och Lindström har spelat till, går för en egen trea. Den sänker han. Austin Barnes. 24 poängen Austin Barnes. 69-72. Zárate till Ruffin. Ruffin är trångt där. Han är blockad en gång. Får inte i andra bollen och... Vad tar den vägen sen? Det är Södertälje som kommer segrande ur den striden under egen korg. Walter Lindström. Södertälje tre poängs ledning. Austin Barnes som är den som gjorde senaste poängen i matchen. Här kommer Barnes igen. Ska lägga i två poäng också. Det är turen. Vi har foul. Har vi trean ifrån Barn samtidigt då. Det var Terins. Straffkast då Södertälje och Adams. Den sänker han. Han var ju framme för en stund sedan vid strafflinjen. Och satt han en av två. Nu är det fyra poängs ledning för Södertälje. Och det är det fortsättningsvis också. Fyra poängs ledning Södertälje. Nässjö med bollen. Zárate. Zárate går mot korg. Blir han faulad utav Besatsa? Ja, Besatsa är det som får faulen. Andra faulen på Tony Besatsa. Zárate har satt en av två straffar hittills. Där kom en till. Det är blott hans fjärde poäng faktiskt i matchen. Snittar inte så mycket heller å andra sidan. Sju poäng. Sänker den. Han har satt tre av fyra straffar. Två poängs ledning för Södertälje. Austin Barnes. Adams till Besatsa. In under korgen till Adams som hittar ett läge. Blir blockad. Och så slarvar Nässjö sitt uppspel. Riktigt bra gjort av Franklin Williams där. Så
Sarate. Sarate. Tre poängs försök. Den går i. Den går i. Franklin Williams satte ett antal treer i den första perioden, men nu var det tag sen sist. Var fjärde trean totalt och då är det ledning för Nässjö med en poäng. Vi satsar. Blir faulad vid skottet. Här har vi trean från Franklin Williams som sen faular, drar på sig sin tredje foul. Tony Besatsa fram till strafflinjen. Besatsa som har haft två straffar ikväll, satt bägge. Och vad sa vi? Under säsongen på de sex matcherna han lirat så han satt samtliga straffar 100% från strafflinjen. Sänker den också. Tony Besatsa. Då är det lika läge. Lika 74. Ja, han sätter den också. 4 av 4 straffar ikväll. 100% till fortsätter han vara. Nu är det ledning för Södertälje med en poäng. Mm. Ja. Sundo Sarate. Här måste man nog ha varit 4,40 lång plus moms för att nå. Det kan visa sig vara en dyrbar miss. Dyrbar turnover. Vi satsar för en trea. Han sänker den. Tony Besatsa sänker den trean. Hoppsan, hoppsan. Tjugonde poängen för Tony Besatsa. Hans fjärde trea var det. Fyra poängs ledning för Södertälje. 1:45 kvar av förlängningen. Nässjö med timeouten. Coach Jordi Juste ger direktiv hur Nässjö nu ska vända tillbaka steken. Som kändes ju efter tre perioder att den nästan var kassaskåpssäker. 16 poängs ledning. Men då går Södertälje och vinner den fjärde perioden med 16 poäng just. Och så är vi då inne i den här förlängningen just nu. Och här är det 9-5 till Södertälje. Lukas Berggäng in nummer 11 för Nässjö får förtroende här. Terins. Sarate får vila alltså. Ruffin, svår tvåa. Returen, den hamnar hos Södertälje. Nej, men då vinner Ruffin tillbaka den där bollen. En gång, vill han tillbaka två gånger. Vi har noterat uppkast. Vi har noterat uppkast. Och vi ser ju hur coacherna i Södertälje är borta och kollar vid sekretariatet för att se vilket lag det är som får bollen. Och det är Södertälje ju. Boston Barnes, 4 poängs ledning. Strax 1:15 kvar av förlängningen. Barnes snirklar sig fram här. Besatsa ska sätta en trea till. Nej, det gjorde han inte. Bergen kan ta returen för Nässjös del. Jackson
10 poäng ikväll. Jackson kommer han igenom. Blir blockad men blir också foulad. Ska vi se. Är det Adam som får foulen, tror? Så är det. Fjärde foulen, Eric Adams. Då är det till att gå fram till strafflinjen igen då för 24-årige Jackson. Han satt två av sina två straffkast. Nu har satt tre av sina tre straffkast. Den också. 12 poäng totalt. 2 poängs ledning Södertälje. Boston Barnes tar sig över halva plan. Vi satsar. Satsa. Har vi en foul? Ja, det är på nummer 11. Lukas Berggäng. Tredje foulen för hans del. Och då är det som så att Bisatsa kan gå fram till strafflinjen igen. Tony Bisatsa. När ska första straffmissen komma den här säsongen, månne? Är det nu? Eller? Inte där i alla fall. 21 poängen för Tony Bisatsa. Och inte där heller. Då är det 4 poängs ledning för Södertälje. 46 sekunder kvar. Jackson. Är det han som ska göra det själv här? 3 poängs försök som inte lyckas. Returen nära att Adams får tippa i och tippa in i egen korg. Där gick nog den här matchen. Nu måste de ju faula. Nu måste ju... Ja, där kommer ju faulen givetvis. Den går med på Austin Barnes då som får gå och ställa sig vid strafflinjen. 20 sekunder kvar. Södertälje, 4 poängs ledning. Austin Barnes. Han har missat 2 straffar ikväll men han har satt 5 också. Han har satt 6. Hans 25:e poäng ikväll, Austin Barnes. Den missar han. Nu måste det till 3 år här. Nu måste det till 3 år. Här kommer 3-poängsförsöket. Den går i! Den går i, Marquise Jackson. Hans första 3a. –89-81. 10 sekunder är det kvar när Södertälje då begär time-out. Matchen är alltså inte riktigt, riktigt avgjord än. Då är det väl, ja, inte så mycket att välja på för Nässjö. Nu måste man ju försöka faula så fort det bara går. Tvinga fram Södertälje då till strafflinjen igen. Då ska man ju försöka undvika då att... Faula på framförallt Tony Bisatsa som alltså satt 2, 4, 6 straffar ikväll av 6 möjliga. Alltså är 100% hittills under säsongen på straffskyttet. Kanske också ska undvika Austin Barnes. Han har ju missat 3. Kanske är Adams som är gubben, men måste Adams få bollen också. Det är ju frågan här vem... Man har inte så mycket att välja på här. Man kan inte... Det gäller nu bara att få till det här faulen så fort det bara går. Bollen bort till Adams. Ja, det är Adams som blir faulad faktiskt. Då får man nog en gubbe som man vill ha. Ja, det är osportlig foul. Ja, då är det kört. Det blir osportlig. Ja, den var lite för våldsam den här foulen. Han måste nöja sig med att kanske bara slå på Adams eller någonting sånt. Adams sänker den där straffen.
med slå så menar jag ett slag på, lätt slag på handen, armen eller någonting sånt, inte ett omvänt livtag. Ja då, den går vidare också för Adams. Tionde poängen, bollen vid sidan. Matchen är klar för Södertälje som kommer vinna. Vi satsar. Ja, det är sådär man ska göra när det gäller att faula sin motståndare för att tvinga fram den till linjen. Felix Terins som drar på sig femte faulen. Tackar Terins för god match. Tony Besatsa igen då vid linjen. Sju av sju ikväll straffar. Åtta av åtta. Vilken straffsköt. Ja, sex poängs ledning för Ruffin då för en trea. Han sänker den. Ruffin sänker den, men det kommer ju inte räcka. Det kommer sluta 82-85. Ruffin sänker den här trean. Så är det också sista. Ja, det är inte riktigt slut än här, uppenbarligen. Vi har... Ja, det är en foul som äger rum då i samband med det här. Det är Gorski då som drar på sig sin fjärde foul. Walter Lindström, vi ser 0,7 sekunder. Ja, det blir inte mycket att spela på här nu om Lindström missar de här straffarna. Det gör han inte, inte den första i alla fall. Första straffen som han skjuter ikväll, Lindström. Fyra poängs ledning, ja. Och så blir det fem poängs ledning också då. Och 87-82. Södertälje tar alltså och vänder den här matchen. Vinner med fem poäng. Och jag som tyckte att Södertälje i den tredje perioden var helt uträknade. Ingenting fungerade. Vare sig offensivt eller defensivt. Framförallt offensivt. Man gör ju alltså bara fem poäng i den tredje perioden. När Nässjö går till... gör 17 och går då till 16 poängs ledning inför den fjärde perioden. Men där då är det någonting som Ludvig Degenäs och coachteamet i Södertälje lyckas intala sina spelare. Så här ska vi göra. Ingenting har kört än. Och så blev det. Södertälje vänder alltså på matchen. 27-11 då i den fjärde perioden och i den femte då förlängningen, den vinner man den med 18-13 och till sist då med fem poäng så vinner man. Och vi har två poäng då för Södertälje i den här tillställningen. Vi tar och tittar lite på individuella siffror. Dataya Ruffin blir poängbäst ikväll totalt med sina 25 poäng. Näst bäst är Tony Besatsa 24. Det är också Austin Barnes också då i Södertälje. Dessa bägge har 24 poäng. Returer. 17 returer på Ruffin. 11 på Barnes. Det är double-doubles på bägge dessa herrar. Och så är det Sarsate då som kommer upp i 5 assists. Tittar vi vidare på eller statistiken, skotten. Nässjö slutar med att de sätter 39% av sina avslut. Södertälje 41%. Treorna 30% på Nässjö och 36% på hemmalag eller på Södertäljes del. Södertälje. Jaha, ja. Ska vi ta och kolla in även resultat från den andra matchen ikväll. Luleå då vinner mot Uppsala 107-80. Och så här ser det ut framöver. Onsdag då, Borås, Vätterbygden. På torsdag, Södertälje, Jämtland.
Norrköping Umeå på fredag och Köping Nässjö på lördag. Ja, Södertälje alltså efter 4 raka bortamatcher så får man nu då på torsdag då spela hemma igen. Ja, kan bli en tät match där också. Jämtland som ju har övertygat här inledningen utav säsongen. Ja, det blev ju en jämn och spännande match hela vägen in i kaklet det här. Och till sist så blev det ändå favoriterna till segern innan matchen, Södertälje, som kunde gå segrande ur striden. Man vinner matchen med 5 poäng, 87-82 alltså efter förlängning. Men Nässjö, ja, de visar känslan att de är på gång efter då man hade alltså 5 raka, eller 6 raka förluster innan segern senast mot Luleå. Och idag var man ju oerhört nära att ta en ny seger mot tippat topplag. Med det så återstår inte så mycket mer än för mig, Bosse Johander och vi gänget här som har jobbat med den här sändningen än att önska, tack för visat intresse förstås och önska en fortsatt trevlig kväll. Ha det bra, hej då! Sändningen presenteras av